Hej, jag tänkte öppna den här med er. Jag hade egentligen tänkt öppna den i december, för jag kör ju en lucköppning fram till julafton i december. Det har jag gjort i några år nu. Men jag fick en billigare, eller och andra, nej inte bill, inte fick. Eller jo, eller jag fick en billigare julkalender som jag tyckte var mycket finare och mer spännande. Kan visa en bild. Ja, ni ser. Som jag tänkte använda. Som jag tänkte öppna istället. Tänkte jag, men då kan jag öppna hela den här. Det kan ju vara kul. Ska vi se. Jag vet att man aldrig ska använda tänderna som verktyg. Men nu har jag glömt det kniven. Jag har målat naglarna idag efter öppnat goodieboxen. Jag hade lila från någon annan box och så glitter på. Från boxen, dagens box då. Så, här kan ni se den. Midnight Dreams Beauty Calendar. Rätt söt faktiskt. Undrar hur många öppna, alltså kalendrar man kan få som inte har prylar i sig. Den här kommer ju också vara svår att slänga. Sen, alltså när den är tom. Men ja, jag tar i ordning då. Lucka nummer ett, den såg jag nu direkt. Ska vi se. Jag brukar ha bra naglar i vanliga fall. Sorry. Fick ta en bordskniv bara. Vad är det här för sött? Eyeshadow. Ja, den är fin tycker jag. Lucka ett. Låt oss se tvåan. Ja, det var inte så svårt att hitta på den här i den. Egentligen är det onödigt med sminkkalendrar, men tänk på hur mycket smink jag har. Men det är ju att öppna dem som är det roligare. Jag kan tänka mig att de som jag brukar ge bort till har nog också ganska mycket smink vid det här laget. Ett fint nagellack, lite så här rosa. Det är snyggt också. Trean, här har vi den. Nagelfil, alltid bra. Jag fick ju en i goodiebox idag, men jag tror det är bra många. 4, 4, 4. Där. Jag håller på att göra soppa till middag om ni hör kokande så vet ni vad det är. Mer glitternaglack. Men det är trevligt alltså. Här har vi en femman. Eller nu. Brun eyeshadow, det kan ju vara bra. Kan man ju behöva till ögonbrynen ibland om man är lite klantig när man klipper dem eller trimmar dem. Det är ju alltid bra att ha sånt där hemma så att man kan dölja det. Nu ska vi se. Där har vi lucka nummer 6. Rätt söt kalender, inte så dyr heller. Mascara, mini-mascara. Söt. Gud, jag har väldigt mycket mascara. Som jag typ har 60 000 andra videos också. Nummer 7, här har vi den. Midnight Green. Sånt här vitt blush.
En sånt använder jag faktiskt nästan dagligen. Och det gör, så det här kommer ju garanterat att gå åt. Nummer 8. Här har vi 8. Ännu fler vacker mascara med typ så guld, silver och brons. Eller inte mascara, gud, du kan inte prata, ögonskugga. Inte heller så dum. Ska se lucka 9. Där har vi 9:an. Jag börjar bli bättre nu eftersom jag var ju så fruktansvärt sjuk i början av oktober. Jag blev ju läkemedelsförgiftad och behövde vända mig till närakuten. Men jag har blivit bättre sedan dess faktiskt. Midnight in Blusher. Ja, men det här är ju också jättebra, det kommer jag att använda. Lösögonfransar. Där kommer jag nog behöva bordskniven. Är det här möjligen sådana som kanske redan har lim på sig som man kan använda? Kanske det är. Det är ju inte så dumt i för sig. Använder inte lösögonfransar för så ofta. Mest för man har liksom inte tid att trixa med det. Men det är ju snyggt. Nummer 11. Åh, en till svinksvamp. Sådana kan man aldrig ha för många av. Nummer 12, här har vi 12:an. Pennvässare. Alltså jag förstår ju logiken, men den här är väl liksom tänkt att vara för eyeliner, pennor. Men det är ändå bara en vanlig pennvässare, så den kan ju användas till vanliga, till riktiga pennor också. Jag har redan 2 stycken, så den här kommer jag säkert ju bort. Ska vi se. 13. Nu är framme på Lucia. Mer än halvvägs. Åh! Oh, en tofs. Eller vad man ska kalla det. Så här guld-bronsfärgad. Det är rätt snyggt. Kommer också till användning. Händer att jag använder det. Rött läppglans. Oj. Ja, snyggt. Är det någonting jag har för mycket av så är det väl läppglans. Någon får den i julklapp. 15. En liten spegel. Det är inte heller så dumt i för sig. Liten och söt. Bra att ha. Genialt alltså. Väldigt gullig. Ser ut som en sån här dockskåpsspegel nästan. Jättesöt. 16:e luckan. Midnight Dream Blues Powder. Ja, det här är sånt här glitter, antar jag, glitterpulver. Alltså jag är typ helt tokig i glitter. Jag älskar glitter. Så det här har ju verkligen gjort med mig. Jag har ganska många såna här från förra året, men det spelar ingen roll. Det går åt. Jag älskar glitter. Jag borde använda glitter oftare säkert.
17, här har vi den. Rosa läppglans. Så här ljusrosa. Det är inte heller så dumt. Fast som sagt, 1000 gånger, jag har för många. 18. Här. En till eyeliner. Svart. Inte dåligt, jag har ganska många svarta. Men någon får en julklapp. En trevlig kalender det här faktiskt hittills. Den var inte särskilt dyr heller. Så fort jag får jobb, jag kan inte tala om när det blir. Men så fort jag får jobb, då skulle jag vilja köpa någon sån här typ vacker kalender som kostar mer än 1000 lapp. Någon sån här lyxkalender med produkter. Det skulle vara väldigt kul faktiskt. Vi får hoppas att jag får jobb 25. Vi får hoppas. Jag kan inte garantera det, för det är inte upp till mig vad en folk tror. Så är inte det där upp till mig. Så vi får hoppas. Moment 22 i arbetslivet. Att få jobb just nu. Och det gäller alla typer av jobb. Man måste ha erfarenhet för att få jobb. Men man får ju ingen erfarenhet om man aldrig får jobba. Så det gör liksom till ett overkligt scenario just nu. Men nu struntar vi. Vi bryr oss inte om det nu. Nu fortsätter vi. Vi lockar in. Nummer 19. Läppstift. Inte så dumt egentligen. Nummer 20 här. Alltså jag tycker väldigt att det var en väldigt trevlig kalender. En liten penna. Nej, inte penna. Förlåt, borste. Sådana har jag väldigt många av, men jag hade till och med en dubbelborste på två olika sidor. Sådana har jag jättemånga av, men man kan nog aldrig ha för många sådana heller. Nummer 21, här har vi 21. Rosa eyeliner. Tror jag i alla fall. Jag ska bara dubbelkolla det. Ja, det är lite rosa. Jag brukar inte använda färgade eyeliner med undantag för guld och silver. Men det kanske är. Det säger ju inte att jag inte skulle kunna prova det. Varför inte? Sånt är ju kul. Nummer 22. Här har vi den. Den här kalendern verkar också ha haft väldigt mycket variation i sitt utbud. Det gillar jag, att det liksom inte är för mycket samma sak i varje. Förlåt, nu tar jag faktiskt tillbaka det jag sa. Lustigt. Jag fick ta tillbaka det jag sa i samma stund som jag sa det. De här två är ju exakt likadana. Jag vet inte, det kanske sker maskinmässigt. Eller om de tänker... Eller nej, de är inte alls exakt likadana, men nej, förlåt, nu tar jag tillbaka. Jag tar tillbaka igen. De är lika varandra, men de är inte likadana. Ja, väldigt bra kalender. 23, nu är det dagen före doppardagen då. Jag vet att det är lite tidigt för sånt här, jag menar, det är november. 8 tror jag det är idag. Men ja, ibland vill man ta in det i förskott. Jag har gjort färdigt min chokladkalender som jag nämnde i tidigare inlägg när jag öppnade godiskalendern. Den är färdig nu, så den hänger i väntan på december. Jag kan visa bild. Ja, ni såg. Kul att den använder den. Jag har inte haft godis i den sedan jag flyttade hemifrån. Mest för att man har inte haft tid.
Sen vet inte jag om kalendrar har en åldersgräns. Det kanske de har. Alltså vad vet jag. Det får man väl avgöra själv i sådana fall. Mera ögonskugga. Lite mörkare variant. Nej, inte så dumt. Det är bra till variation på färgerna. Nu tar vi den sista luckan. Här var nog faktiskt en av de bättre kalenderna jag har öppnat, tycker jag. Nummer 24. Ja, det här är såna här, jag tror man lägger dem nu eftersom det här är lucka 24, det här är julafton. Så kan ni kolla på baksidan vad det är för någonting. Jag försöker undvika att kolla för jag tycker inte, man vill inte ha spoiler. Jag vill inte ha den här gummingen här bak. Alltså en sån här spoilers där bak, det är inte roligt, det är inget kul. Men ja, det är en sån här, man lägger ögonmask, man lägger den under ögonen för att inte få påsar under ögonen. Sånt kan ju vara ganska roligt också i och för sig. Ja men gud, det här var en jättetrevlig kalender. Alltså vad glad jag blir, det livar upp. Väldigt trevlig. Faktiskt. Inte jättedyr och väldigt trevlig. Jag känner att det liksom är värt produkten liksom. Så superbra. Bra gjort. Midnight Dreams Beauty Calendar. Jättebra gjort. Super. Kan visa vad jag fick då. Ja, det här som just var i lucka 24. Ögonmask. Gud, det där lät lite läskigt ord, ögonmask. Men det är, man lägger det här under för att inte få på sig under ögonen. Läppstift. Två läppglans. Två Midnight Dreams. Typ såhär brush, puder eller vad man ska kalla det. Sminksvamp. Pennvässare. Eyeliner. Som är typ ljusbrun. Eller brun. Läppglans. Tre stycken fina ögonskuggor. Så glad jag känner mig faktiskt. Lösa ögonfransar. Liten jättegullig spegel. Jag är typ väldigt förtjust i miniatyrsaker. Jag vet att det är en sminkspegel, men den är väldigt, väldigt söt. Ska vi se. Fransarna visade jag väl typ nyss. Hår och snodd eller tofs. Pennvässare. Svart eyeliner. Nej, det här var en rosa eyeliner och så var det brun eyeliner. Liten söt borste. Eller förlåt, pensel är väl ett bättre ord kanske. Jättesöt. Nagelfil. Läppglans. Två läppglans. Eller tre till och med. Jättesnyggt. Liten mascara. Naglack. Också väldigt fint. Naglack med glitter. Jättefint också. Löst glitter. Ja, det var väl det. Men som sagt, vad glad jag är. Det var en väldigt, väldigt fin kalender. Som sagt, som jag nämnde, Midnight Beauty Dreams kalender. Det var en superfin kalender. Tummen upp igen. Ja, men det här var det för idag. Nu ska jag fortsätta laga mat, tror jag. Men vi hörs senare, hörni. Ni får ha en väldigt trevlig helg. Hej!